Ta mest på sidorna skulle jag säga. På skägget eller? Nej, på håret. Vad gör du, JP? Till där. Fan, det ser ut som du ska på arbetsintervju. Det är jättefint. Är det så? Ja. Det är väldigt fint. Jag tror inte ett skit på er. Det är fint. Fint. Det är inte fult. Jag vet, alltså... Att jag vet inte hur du kom. Alltså, hoppa! På helvete, alltså! Kolla här nu. Man ser hela virvelstrukturen här. Det är väldigt fint också. Du har en fantastisk virvel. Ja, det måste jag faktiskt vara. Ska jag kamma ner den? Det här är... Jag kan förklara lite för dig. Det här... Den är ganska tokig, den här frisyren. Ja, men... Börjar bli lite färdiga, kanske? Hjärtiskt, de ser så jävla förvånade ut här. Ser du inte nöjd av det? Nu okej, kör vi. Är du beredd? Ja, var är spegeln då? Välkommen. Nej, det här är ju top of the line. Det var grymt, eller? Är det bra, eller? Ja, jag är skitnöjd. Alltså, jag tycker nog att Alexandra och Jipes salong är faktiskt över förväntan. Ja, men shit, alltså. Jag tycker de gjorde ett hyfsat bra jobb för att vara Jipe och Alexandra. Eller egentligen, för att vara Jipe och Alexandra så är det här faktiskt ett jättebra jobb. Alltså, det är verkligen det.